Då har vi kommit fram till huvudförhandlingen i vårt brottmål. Och ni har tidslinjen framför er här igen. Det vi pratade om alldeles nyss var alltså åtalet som leder in i huvudförhandlingen. Så, vid huvudförhandling i brottmål så är det ju då allmänna domstolar som hanterar de här ärendena. Och där har vi ju de här tre instanserna, tingsrätt, hovrätt och högsta domstol. Rättens sammansättning, alltså vilka ledamöter som rätten består av, varierar lite grann beroende på vilken instans man är i framförallt. I tingsrätt så sitter i vanliga brottmål, vanliga lite större brottmål, de måste inte vara jättestora men inte för väldigt ringa brottslighet, då finns det undantag från det här, men vanliga brottmål, huvudregeln av brottmål helt enkelt, så är det en juristdomare och tre nämndemän. Juristdomaren är den juridiskt utbildade domaren. I rättegångsbalk kan ni läsa om det här. Det står ganska mycket om vad som krävs för att man ska vara jurist, anses kunna vara juristdomare. Nämndemännen, de ska då inte vara jurister, utan de ska representera någon form av allmänhet. Och det här är lite speciellt att vi har en som kan juridik och tre som inte kan juridik. Nu behöver inte betyda att man inte kan någon juridik alls bara för att man inte är jurist såklart, men ni fattar vad jag menar. Och det här är ett system som diskuteras flitigt huruvida man ska ha det så här eller inte. Vissa förespråkare för det här menar liksom att det här är jättebra för att det garanterar en förankring av sådana här viktiga, väldigt ingripande saker i vår personsfär. Det garanterar insyn, det garanterar ett allmänhetens intresse i detta. Skeptikerna menar att det här öppnar upp för felaktiga domar helt enkelt. Domar som bygger på felaktiga grunder, alltså att man dömer utifrån eget tyckande snarare än att döma utifrån rättsreglerna. Och så ska det ju inte vara, vi ska döma utifrån rättsreglerna. Men det är ju människor som dömer. Och det är klart att man kanske inte har samma möjligheter, menar skeptikerna då, att vara så insatt i juridiken så att man verkligen dömer utifrån juridiken. Och att det då blir lite för mycket av det här personliga tyckandet och kännandet. Det är en diskussion för en annan del. Det här framgår av RB 1-3B. I hovrätt så sitter tre juristdomare och två nämndemän. Här har vi alltså, juristdomaren är i underläge här och man fattar beslut när man kommer fram till huruvida man ska fria eller fälla i ett brottmål. Då gör man det med majoritetsomröstning. Och två som vill fria och två som vill fälla, då väljer man fria faktiskt. Och juristdomaren har liksom ingen mer utslagsröst eller så blir det lika här. Så i tingsrätt så då vinner det som vill. Det alternativ som vill fria, eller om det står mellan hur hårt straffet ska vara så vinner det lindrigare alternativet. Och där är alltså juristdomaren i minoritet, så där kan ju nämndemännen helt köra över juristdomaren. I hovrätten så är faktiskt juristdomarna i majoritet. Det sitter med två nämndemän där också. RB 2-4, andra stycket. Och i högsta domstolen så sitter det inga nämndemän utan där är det juristdomare och de kallas för justitieråd när de jobbar i högsta domstolen. Och ja, det finns massa specialregler som ni kan titta upp själva här i omkring det här lagrummet. Men huvudregeln är minst fem juristdomare. Ibland så sammanträder hela HD, då kallar man det för ett plenummål. Då är alla justitieråden samlade och dömer gemensamt. Ja, nämndemännen då, lite kort mer. Tanken är att de ska ge någon form av lokal, folklig, demokratisk förankring åt domstolarna.
Men som jag sa så finns det en hel del kritik som riktas emot dem och det har kommit en del lite uppseendeväckande domar genom åren där nämndemännen har visat sig kanske ha fattat beslut på helt felaktiga grunder. Lite grann ska vi prata om det här i en annan del också när vi pratar om konstitutionell rätt och därför där tittar vi då på att opartiskhet till exempel eller objektivitetsprincipen eller vad heter det nu igen? Nu står det still i huvudet för mig här. Saklighet. Alltså att alla beslut som fattas av myndigheter, alla domar i domstolar och så, de ska bygga på saklighet. Alltså man ska värdera sakfrågan, faktan i relation till givna rättsregler då. Inte personlig magkänsla. Det är osakligt att gå på personlig magkänsla. Det sakliga är att basera fakta i relation till rättsregler. Och där har det då varit ett antal fall där man kan ifrågasätta huruvida nämndemännen har agerat på ett sakligt korrekt sätt. Man har ju alltid rätt och i vanliga brottmål, de flesta brottmål, så har man ju liksom rätt att få prövningstillstånd i hovrätten, vilket gör att, och där är ju juristdomarna i majoritet, så det brukar rätta till sig på det sättet. Men det är ändå en del som tycker att nämndemannasystemet har spelat ut sin roll. Bra eller dåligt, här ligger länkar till lite nyhetsartiklar i presentationsmaterialet om ni vill läsa lite om, lite röster om det. Här ligger en film länkad om ni vill titta i presentationsmaterialet på hur en huvudförhandling går till. Säger inte så mycket mer om det än så nu. Tänk också på, det här blir inte en ny genomgång här, utan jag ska bara repetera för er här. Så jag slänger fram dem allihopa på en gång faktiskt här. De här principerna som vi har pratat om tidigare, principerna för processrättsliga principer, de är jätteviktiga nu när vi kommer till huvudförhandlingen. Det är ju här de här den kontradiktoriska principen om att jag ska ha rätt att bemöta motpartens argument. Det är här det ska muntligen läggas fram, det som ska läggas till grund för domen. Det är nu som omedelbarhetsprincipen blir som mest betydelsefull. Det är ju huvudförhandlingen som vi ska, som vi ska hålla enligt omedelbarhetsprincip. Att det är det som lyfts fram där och då som ska ligga till grund för domen. Det är nu koncentrationsprincipen om att huvudförhandlingen ska koncentreras och hålla sammanhängande så mycket som möjligt. Det är nu som det är aktuellt med offentlighetsprincipen, alltså offentlig insyn i huvudförhandlingen. Domstolen kan lagen-principen har vi pratat om att ja, domstolen kan ju lagen. Jag behöver inte i ett tvistemål behöver jag inte lyfta in vilka lagrum jag vill att domstolen ska ta hänsyn till. Det är här vi pratade om att ja, men domstol kan faktiskt gå utanför åklagarens yrkanden vad gäller brottsrubricering, men inte utanför gärningsbeskrivningen som vi har pratat om. Och förhandlingsprincipen om parternas sätt att styra och leda processen på olika sätt. Här ligger en länk till lite bra informativa filmer om arbetet från en polisanmälan till en rättegång ligger i presentationsmaterialet. Då har vi kommit fram till sista delen här om huvudförhandlingen och vi ska titta lite kort på de centrala delarna i huvudförhandlingen. Dela in det i fyra delar och det här framgår av bestämmelse i 46.6 rättegångsbalk och rättegångsbalk 46.10. Del 1, där har vi yrkandet. Det är yrkanden. Det här gärningsbeskrivningen läses upp och man avslutar då med ja, precis. Här, i detta sammanhang, i den inledande fasen, så ges tilltalad möjlighet att yttra sig om sin ståndpunkt i relation till yrkandet. Då kan tilltalad erkänna eller förneka. Kan bestrida eller medge att dömas. Ja. Viktigt att tänka på är att ett erkännande inte är 100% säkert att det leder till en fällande dom. För det ska fortfarande prövas mot en bevisning som läggs fram, att det är ställt utom rimligt tvivel, att det är den här personen som har gjort det här brottet. Så erkännandet
kan ju vara en viktig pusselbit såklart, men det i sig är inte nog för en fällande dom, utan det måste finnas annan bevisning också. I den andra delen så kallar vi för sakframställan. Här utvecklar åklagaren sin talan. Vi börjar alltså med att läsa upp gärningsbeskrivningen och sen så här får åklagaren då möjlighet att lägga ut, bre ut lite mer sin talan. Samma sak vad gäller tilltalad som då antingen själv eller via sin försvarsadvokat utvecklar sin del. Om tilltalad har förnekat så har tilltalad här möjlighet att utveckla varför tilltalad förnekar det. Vi har en del om bevisupptagning. Då läggs den bevisning som man vill göra gällande fram och det har vi pratat om de här principerna innan att det som ska hanteras, det som ska ligga till grund, det måste göras här och nu i huvudförhandlingen. Så all bevisning ska upp på bordet. Man håller förhör, det kan vara med målsägande, det kan vara med den tilltalade, det kan vara med vittnen. Här ska man tänka på att närstående till den tilltalade inte behöver vittna. Så om min son misstänks för ett brott så måste jag inte vittna. Om man tyckt är för, ja, känsligt på något sätt liksom. Förhören spelas ofta in och det kan vara så att man använder de här förhören vid ett överklagande så kan man spela upp de här förhören i hovrätten sen så slipper man hålla samma förhör igen. De behöver ju dock behandlas även i hovrätten för att de ska kunna ligga till grund för domen där. Och här kommer även personutredningen in. Det har vi pratat om innan, så kriminalvårdens del förundersökningsdelen egentligen är att de gör en personutredning. Och här redovisas den personutredningen. Den tilltalade har de här ekonomiska förutsättningarna, de här familjeförhållandena, har det här jobbet, har tidigare gjort sig skyldig till den här typen av brottslighet, har då fått det här straffet och så vidare. Och sen kommer man till avslutningen, nämligen pläderingen. Parterna argumenterar för vad de anser har förts för bevis och vilken påföljd den tilltalade ska dömas till om domstolen finner denna skyldig. Så det här då som, här kommer slutcirkeln om man säger så. Yrkar åklagare då ansvar för ett visst brott till exempel. Och sen så håller man på och sen kommer man fram till, åklagaren säger då med stöd i den bevisning jag har presenterat så vill man då ha en fällande dom och då säger man också vilken påföljd man yrkar. Fängelse till exempel eller vad det nu kan vara. Det var huvudförhandlingen. Precis.